Jag stod utanför gymnasieskola i Nässjö, men det var inte här det hände. Fast det kunde varit, på vilken arbetsplats som helst. Man brände broar. Och tyvärr ser jag det alldeles för ofta i näringsliv och i andra sammanhang. Alltså bakgrunden var den att Nisse och Lisa skulle gå första årskursen av 3 på gymnasiet. De stod vid elevskåpen. Och Nisse råkade stöta till Lisa som ramlade och tittade upp på honom och sa: se dig för, det här gjorde ont. Han bara blängde och sa: se dig för själv, kärring. Och så gick han. Och så malde det lite grann inombords. Det var ju faktiskt hans fel. Men åren gick, 3 år gick och de sjöng om studentens lyckliga dagar. Och så gick några år till. Och då satt Nisse i ett väntrum och ut kom Olle och så sa han: nu är det bara vi 2 kvar, lycka till. Och så gick Nisse in, slog sig ner, tittade upp, tittade på personalsekreteraren och kände igen henne. Det var Lisa. Tror ni han fick jobbet? Nej, det gick till den andra killen. För Nisse hade bränt broar flera år tidigare. Det är sånt här jag tar upp när jag jobbar med relationsbyggande. Och ta upp möten mellan företag, mellan människor och håller inspirationsföredrag. Bränn inga broar, det kan komma surt bak efter. Välkommen till Holger Jonasson Consulting.